Hej, hej! Nu är jag på Allsång. Evert Taube just nu. Men bara älskar dig. Nej, kan du sida det ändå blå på mig. Hej, som ni vill dansa Allsång. Det visar sig att Amnesty International har en helt annan färg än vad vi trodde här i Sverige. Kan ni berätta om hur det kommer sig? Ja, det är inte det snälla. Gul, men vi på Amnesty i Sverige hade orange. Det får ändra till gul vi också. Därför kommer det bli gul svart. Och där är då, som heter som alla andra i Stockholm. Det var också gul svart. Jag kommer från Färskog, en liten håla där vårt fotbollslag har sagt. Allting talar för att vi bör anpassa oss efter internationellt stans. Okej, okay, då har vi lärt oss något nytt. Jag ska också säga det att kaffet är gratis här borta. Vad heter den här platsen? Linnéplatsen. Gott också. Hurra! Jag ska koppla ner mig lite grann nu, men vi filmar Harald Leander. Och oss har vi Magnus Svenningsson. Och på gitarr, just det, Mr. Eddie Hysson. Maken till Allsångsorkestern, mina damer och herrar. Att ni ska ta paus nu, pojkar. För nästa melodi, och då gäller det att bläddra en sida tillbaka. För nu hoppas jag att serveringen där har öppnat. Så att ni, och finns, om ni är lite raska så hinner ni ett glas. Okej, nu kopplar jag ner. Eventuellt ska jag försöka få till en intervju med Harald Leander om hur man blir